Well, Ronny, varsågod. Tack. Vi ska börja med en film som är en sån här... ni förstår vad jag menar, även om ni inte vet vad uttrycket är. Det är som en psykotronisk film. Alltså, det är andra världskrig, nazi, mad scientist, sci-fi-tema. En grupp av soldater, dagen D, de ska bakom fiendens linje släppas med fallskärm. Och störa, alltså spränga ett kyrktorn där det finns en störsändare som nazisterna har. Och det blir alltså, börjar som en krigsdrama. Det är en fantastisk, väldigt så här långa tagningar. Ångesten på flygplanet. Det är en, framförallt en ung svart soldat vi får lära känna. De andra är sådana här, yes sir, va? Så här. Medan de här, den här mannen, han har världens ångest över det här. Och vi får följa honom hela vägen ut ur planet. Alltså filmtekniskt är det här makalöst. Det är J.J. Abrahams som har producerat det. Men blir det något annat sen? Ja, för de landar. Några dör av dem, några överlever. Det känns lite som Band of Brothers, ni vet. De kommer till den här franska lilla byn. Och där upptäcker de helt plötsligt att det finns ett laboratorium. Där nazisterna håller på. Och här är liksom, det låter som ett Kalle Sändra-skämt, men det är en färgad spruta som ingår här. Jag tänker på Reanimate. Alltså det blir en det hybrid. Större grej på det är en hybrid alltså. Va, med nazisternas olika. Och det har vi hört talas om, deras människoförsök va, med kroppsdelar och sånt där. Så det här blir helt... Alltså vi satt, jag och dottern, ungdomspanelen var med. Vi bara, wow! Alltså det var... Den är ultravåldsam, absolut. Det är den. Men den är så välgjord. Och vi ska titta på en scen här, en spännande Overlord. Scen. Overlord. What happened, Dave? I found him inside the church. The crowds grabbed me as soon as I hit the ground. Inside the church? How did you get inside the church? Dead bodies. Slow down. Slow listen to me. They're doing experiments on them in there. They're doing experiments on the villagers. What? Just like her aunt. They're burning people with these flamethrowers, and they're still moving the bodies. Cocoon things in there. Did you get eyes on the tower compound? She doesn't have a body, and she's still talking. And I saw Rosenfeld. Voice. Did you get eyes on the tower compound? Ja, ni ser här också. Här är i de här tunnlarna så är ju Chloe då, och här blir hon jagad av en av de här slags zombie. Det här är. Är det bra? Ja, jag tycker det här är jättebra. Alltså, här är verkligen, jag älskar ju sån här, som man säger, B-skräckisar och huvudtaget allt som har med den här genren att göra. Och det här är så begåvat gjort och så välgjort. Kanske inte är för alla smaker, jag vet inte. Inte för övernaturligt, nej. Alltså, jag vet vad inte. Tror du? Men det finns ju en genre däremellan. Jag tänkte inte först på det, men det är klart att det känns ju som att det här är som gjort för att bli ett game, ett spel, eller hur? Va? Med sån här grej. Du får med allting, va? Zombier och krig. Betyg? Det är fyra solar. Ja, men jag tycker det här. Och vad är extra roligt, ganska mycket av det, alltså okända för mig skådespelare, kanske några tv-roller innan. Vilket gör det mycket bättre, man fokuserar på handlingen istället för vad var det jag såg henne för film nu då? Och sådär. Istället så mycket bra gjort. Alltså, Abrams, han är bra. Nu ska vi till julen. Ja, det kom en live-action-film för, det är säkert längre sedan än jag tror. Alltså 5-6 år sedan, det är säkert, är det 10 år sedan. Som Grinchen kom som live-action med, ni vet, Vemdalen och han som var sur och hatade julen, hade sin hund och så. Nu har man gjort en animerad version. Carrie är ju inte rösten längre, utan nu är det Benedict Cumberbatch. Jaha. Som är rösten i original. Den finns... Många frågade mig här, inte minst på jobbet. Den finns en dubbad, svenskdubbad version. Och det är ju han, Andreas Nilsson, som gör också den gamla versionen. Och han är väldigt bra på detta. Men det är Benedict Cumberbatch som är Grinchen. Och han är sur därför att han är ensam och han har traumatiska barndomsupplevelser. Så han ska stjäla julen. Och hoppas du att det är den scenen vi ska få se där han ska fostra hunden och någon slags version av en ren. Det ser ut som en jak. Vi ska se här vad som händer. But you must not! If you can get past the present, the only obstacle left is... the cookie. Look at it in all its red, sugary splendor. No, no, no! Look at yourselves! Discipline! We must... resist.
Alltså det är faktiskt, jag försökte få lite julkänsla, det är ju lite grått och dimmigt ute, men alltså det är några få julfilmer i år, det kommer någon av och med Paprika Sten så småningom som verkar vara lite mer den här tomten fått till alla barnen. Men jag tycker, ta med familjen på den här alltså, absolut. Det är ju som ni ser överdådigt neonjul så, men det är ju lite kul att han ska ställa in julen. Men man, om man är Dr. Seuss-fan då, ja. Blir man besviken eller glad? Nej, jag tror att man blir glad. Alltså, jag tycker det här var ganska, jag tycker det är tre solar det här. Det är inte wow, men det är ju samma bolag som producerade Minionerna. De är ju ännu mer flippade och är underbara. Och som bonus får du en sån där förfilm som man alltid får på Pixar-filmerna. Med Minionerna. High five! High five-ade vi precis i Minionerna. Jag fattar ingenting. Minionerna. Jag har sett några sådana här förfilmer, de är väldigt bra. Ja, och den här är ibland också bättre än huvudfilmen. Ja. Ja. Så jag tycker nog att Grinchen, den får tre stycken. Okay. Absolut. Vi går vidare. Till en härlig historia. Fransk feelgood. Det här är ju en film om en man som är stor företagsledare i reklambranschen. Så, och han är en sån här, får man använda uttrycket, häradsbetäckare. Det förstår alla vad jag menar, va? Ja. Ja, bra. Väldigt obehagligt. Alltså i början, han är en sån otroligt sexistisk svin. Alltså. Men av en händelse så, när han ska hem till mamman då, som har avlidit precis, han har ingen bra relation med henne, kanske därför han är som han är, så sätter han sig i hennes rullstol och håller på. Så, och då kommer grannen in, en nyinflyttad granne till mamman där. Som blir så där, åh, ursäkta att jag störde och så. Och det blir lite så, jag har problem med det här med att han då tittar på henne som en sexuell varelse. Och kameran som vi följer gör ju likadant när hon lutar sig fram. Mm. Så ser vi. Och jag, det blir lite objektifiering samtidigt som jag tycker är lite ett problematiskt. Men han sätter sig i rullstol, så ja. Använder han rullstol. Sen använder han rullstolen i sina erövringsförsök. Och framförallt den här unga trevliga kvinnan som då bjuder honom till en trädgårdsfest. Och hon är också rullstolsbunden. Och då kommer stora syster till den tjejen som kom in i lägenheten. Vi tittar här för att se. Mm. Förstår du vad jag menar? Mm. Attends. J'ai aidé. Maman, j'ai sorti la tarte du four, elle brûlait. T'as bien fait, merci ma chérie. Attends, je vais t'aider. Non, pas la tarte. Ouais, voilà, Jocelyn, Florence, Jocelyn. Voilà, ma sœur célibataire. Qui veut jamais qu'on l'aide. Bonjour. Bonjour. Vous devez avoir mille trucs à vous dire, hein, entre parisiens. Vous n'êtes pas musulman, j'espère, Justin. Parce que mon mari a fait du porc. Je suis italien. Oh, bon, on aurait dû prendre du prosciutto. Oh. Jaha, hur går det här då? Jo, alltså, han får ju spela spelet här. Och samtidigt så är det lite förutsägbart. Det är en feelgood. Alltså, han, helt plötsligt så blir han ju lite, alltså det är lite roliga scener i hans fina våning här som ni ser i bakgrunden, som inte är gjord för rullstolen. Nej, han vet han väl inte hur man beter sig. Han krockar överallt och hon är ju snabb. Men det finns ett ögonblick där han tvingas avslöja att han har ljugit. Ja, dels blir han ju förälskad. Mm. Helt plötsligt så vill han inte bara erövra och skära in en skåra. Man kan räkna ut allt. Det är fransk feelgood, precis. Va? Är det bra då? Det är helt okej. Okay. Alltså jag tycker det är tre solar. Det är bra. Men okay. Som sagt, jag har problem med det här. Jag vet inte om jag är så nu påverkar av allt det här, vi har hela det med MeToo och alltihopa. Men jag tycker det var lite jobbigt vissa scener, särskilt med systern då, som ska torka upp på golvet och hålla på, så att våran kamera, jag vet inte. Det är ju synd, det skulle kunna gått säkert att gestalta på annat sätt. Ja, för hon, ja. Men det är inte en oväntad vänskapnivå. Nej, jag vet att alla älskar den också. Det är svårt. Alla försöker göra en ny sån, eller hur? Och det är väldigt svårt att göra. Det finns ju en kul twist, det är ju det här med att de faktiskt sitter och så här, och att det finns roliga scener i det hela. Va? Ja. Det är välspelat och det är kul, men det är förutsägbart. Det är tre solar. Folk kommer att tycka att det här, åh, vad mysigt det var. Du hinner en till om du är snabb. Då hinner vi mästerverket. Ett mästerverk? Ja. Gjord 74, svensk premiär 78, 440 år nu då alltså. Italienska, ett Ettore Scolas. Det som jag säger är världens absolut bästa film. Vi som älskar varandra så mycket. Filmen om det som vi pratar om, kärlek, solidaritet, vänskap, svek. Tre män älskar samma kvinna under olika perioder i livet efter andra världskriget. Det är Rom och det är bara världsklass. Vi kan väl kolla lite på, om vi hinner en sväng här. Oh, fermi po'. Stavo girando.
potete scappare. E prendi qua, sirena, no? Qui siamo a Girafino. Ma noi dovevamo passare, dovevamo andare qui a Via dell'Unità. Ma che è una cosa grave? Beh, quando chiamano la Croce Rossa, di solito tanto allegri non stanno. Vai più piano, dei segni, vai più piano. Ecco, adesso prendi la mano. E quella bionda mezza nuda nella fontana chi è? È una controfigura d'Ecce, beh. Si è andata da 2 minuti, ecco, il regista sta per finire la prova. Niente, sì. No, è fallito. Ah, sì. Mi spalla la macchina, ecco, bravo, vedi. Vedi, andate a finire. Ecco, ma io mi faccio scalzare il trappanello. Oh. Alltså det här är för mig, det är den upplevelsen jag som 18-åring när jag såg den här på Nattbio i Göteborg och Haga. Den ligger kvar. Jag tycker detta är en film som jag, det finns med en bra skiva så ser jag om den, bara får njuta av den. Därför du sitter här idag kanske. Och det är 5 solar till den här filmen. Tack, snälla, tack för det.